Hej och välkomna till vår bokslutsfilm för kvartal 3. Äntligen har restriktionerna släppt, samhället öppnar igen. Det är inte bara bra för oss som privatpersoner utan också för hela vår verksamhet och våra kunder. Idag står vi i Uppsala i Rosendal. Och varför gör vi det, Hans? Ja, det är ju fantastiskt att få stå här i Uppsala, en sån härlig stad. Och inte minst nu när vi byggstartar här på Rosendals torg, vår 10,000:e lägenhet sedan vi körde igång byggnationen efter millennieskiftet. Min far Lennart startade ju en byggrörelse och byggde mycket fram till 90-talet och det blev ett stopp i produktion under 10 års tid. Men så körde vi igång igen efter millennieskiftet och nu startar vi vårt 10,000:e hem sedan millennieskiftet. Det är vi väldigt stolta över. Vi är väldigt stolta över att få bygga här i Uppsala. Vi tycker ju om Uppsala. Det är en vacker och fin stad som växer hela tiden. Så här hoppas vi och tror att vi ska bygga mycket mer. I Uppsala för övrigt så gjorde vi en stor affär under kvartalet. Vi sålde 2 stycken förvaltningsfastigheter och ett projekt som ska färdigställas och tillträds när det är färdigställt. Så hela affären var på 1 miljard faktiskt, lite drygt. Men jag skulle vilja höra lite mer om siffrorna i bokslutet, Susanne. Ja, affärsmodellen som vi har visar sig verkligen i siffrorna. Vi satsar ju på vår nyproduktion där vi skapar fantastiska värden. Om vi bara tittar på vårt förvaltningsresultat så ökar det med 13% mot föregående år och driftnettot med 10%, vilket motsvarar ungefär 120 miljoner. Och där kommer hela 90% från vår nyproduktion. Vi ser också effekten av nyproduktionen i våra värdeförändringar. Totalt uppgår dessa till 1,5 miljard för de här 3 första kvartalen, där 600 miljoner kommer ifrån vår nyproduktion. Vi mäter ju i vår affärsplan substansvärde. Under de här 3 kvartalen har vi skapat nästan 9 kronor ytterligare substansvärde. På en helårsperiod motsvarar det en tillväxt på 13% i substansvärde, vilket är helt fantastiskt. Pandemin har ju fått en effekt för många, inte minst också för oss. Men under de här 3 kvartalen har det ju inte påverkat oss så mycket om man jämför mot föregående år. Och många diskussioner sker ju, vad kommer pandemin få för effekt med tanke på allt hemarbete och så här, vad kommer hända i framtiden med de kommersiella ytorna? Och det tänkte jag, Hans, att du kanske kunde prata lite mer om. Ja, alltså det finns ju ingen exakt vetenskap på detta än. Men man kan ju ha sina funderingar och ha sina teorier och kontoret tror jag vi alla är överens om behövs mer än någonsin. Vi längtar tillbaka till kontoren, samlingsplats, möta människor, odla företagskultur. Det är väl viktigare än vi har känt på många år. Sen hur kontorets utformning kommer vara, det tror jag kommer vara mer sociala ytor. Mindre säljkontor kanske, utan mer där vi ska umgås, träffas, ha fysiska möten. För fysiska möten har vi också konstaterat att det är väldigt viktigt. Vi kommer ju använda den digitala tekniken kanske för avstämningar och så vidare. Men kreativa, viktiga möten måste man göra fysiskt. Det tror jag vi alla känner. Så att kontoren har sin plats. Våra kontor ligger ju i CBD i Göteborg. Det byggs väldigt mycket projekt i Göteborg. Det är ett projekt och det är ju väldigt spännande att staden växer. Det visar ju bara att alla tror på regionen och då blir det en mått på tillväxt att man ser alla dessa projekt. Däremot så är ju kontorshyrorna i Göteborg väsentligt lägre än i Stockholm. Så att CBD-hyrorna är ju samma hyra som i projekten. Så man gör ingen kostnadsbesparing genom att flytta ur CBD. Så att vi har en stark efterfrågan på våra kontorslokaler i Göteborg. Och det är jag väldigt stolt över. Men vi har ju andra saker som har påverkats under pandemin och det är ju våra byggstarter där vi ser att rättsväsende och stadsbyggnadskontor har halkat efter mycket under pandemin. Så du kan väl berätta lite grann om våra byggstarter? Ja, vi har totalt nu ungefär 2200 lägenheter under produktion och vi har startat ett projekt under det här kvartalet och det är ju här där vi är nu, kompositören.
Men det har ju faktiskt hänt något positivt under det här kvartalet som är värt att prata om tycker jag. Ja, och det som vi har kämpat med i 10 år, vår stadsplan när det gäller Älta har ju äntligen blivit klart. Där ska vi bygga knappt 1000 lägenheter och vi vet vad värdefullt det är att ha egna stadsutvecklingsområden som Kallebäck, som Umami, som Mölnlycke och nu också Älta. Så det är vi oerhört glada för. Så med de orden vill jag säga tack för att du lyssnade och så syns vi igen när helåret är klart. Hej då! Hej då!